det gjort det. Mm. Det är rått tält. Ja, det är rått tält där. Det är väl bärare ner där den långa kappan. Ja, det var det. Vi står för lägen här i Rinkeby den senaste åren. Det är det. Ja, tältet jag fram. Det är så. Och så. På diskotält. Ja, diskotält var det. Men senare då var jag i England och det blev skillnad. Ja. Ja, det kanske är det man gjort. Ja, sådana har man släpat i sina dagar alltså. Jag tänkte just... Då var en här i patrull, då kan vara 10 i en patrull. Och det här, då var en sin kista liksom. Här ser jag grejer i sin kista som ni packade innan ni tog det ett läger. Och jag var ju på ett sånt jättevikingar, feta jättevikingarbåtar. Ja, man ser vad det är just det här. Lådbilsrejs. Det var ett ting. Det var ett jävligt. Ja. Det händer jag har. Jo, det är samma. Det är samma läger. Jag tänkte att det var lätt skönt och så. Läger som heter Luffarläger. Ja, jag har sett. Ja. Det var ju den här under förhållet. Det var kanske på... Det var i Kalt, ute i Ura där. Almö. Ja, men det var inte sån stort läger. Luffarläger. Det var ett stort läger. Mm. Ja, nej. Här är några dröjtna. Vad var det som själva elden låg i? Jag ser inte dröjtna. Elden är fina. Vad är det? Nej, men alltså var elden måste ju leta något sten, klot eller? Ja, på mossa och stenar. Först en hel klot och sen... Men hur fick man upp elden så högt upp? Helt klot. Hon surrar upp allting. Det hade en helt stor plåt. Ja, det var ju helt stor plåt, ja. Ja, tegelstenar verkade jag med. Ja, men... Stor tyva, jordetyva, vänder man upp och ner. Ja, okej. Ja, inte han. Du är med dig. Ja. Det är han. Nu har jag gått ner. Så denna filmen skulle vara färdig med mig? Ja, det är lite fint.